Om vi då går vidare och tittar på nästa uppgift och kollar då vad som händer om vi har joner som bygger ihop en formelenhet. Så att om vi har då, ställer frågan här, hur många kalciumjoner Ca2+ och hur många fosfatjoner PO43- finns i 1,0 mol kalciumfosfat? Och då betraktar vi den här kalciumfosfatet. Då kan vi skriva ner den på pappret. Ca3 PO42. Och så tänker vi oss att vi löser den här i vatten. Vi har fast kalciumfosfat. Nu är det här väldigt svårlöstigt salt. Men om vi tänker oss att vi ändå löser det. Och kan lösa lite grann. Man kan alltid lösa lite av det. Så kan vi bryta ner den här i joner. Det vill säga att vi har kalciumjoner. Vilket vi får veta här hur den ser ut. Vilken laddning den har. I vattenlösning AQ. Plus fosfatjoner. Fortfarande i vattenlösning. Så kan vi konstatera att okej, vi har fosfatjoner, vi har kalciumjoner. Men om vi tittar på kalciumfosfatet så kan vi konstatera att det sitter 3 stycken kalciumjoner. Så att när vi har löst det i vatten så får vi ut 3 stycken kalciumjoner för varje kalciumfosfat vi löser. På samma sätt så får vi 2 stycken fosfatjoner för varje kalciumfosfat vi löser. Så att om vi har 1 mol av det här från början så får vi 3 mol utav kalciumjonerna och vi får 2 mol av fosfatjonerna. Och då får vi veta då helt enkelt att det är 3 respektive 2 mol när vi har 1 mol kalciumfosfat. Så att då har vi substansmängden Ca2+ är lika med 3 mol. Och substansmängden fosfatjoner är lika med 2 mol. Och det innebär att vi lätt kan räkna ut antalet PO43- och Ca2+, vilket är lika med substansmängden gånger Avogadros konstant. Så att det här är då 3 gånger 6,022. Det är ungefär 18 gånger 10 upp till 23. Och det här är ungefär 12 gånger 10 upp till 23 stycken. Är det. Så att vi har helt enkelt. Det är det här som är själva kruxet att räkna ut. Dem. Att det är 3 respektive 2 mol vi har utav de här. Eftersom vi delar sönder det här saltet i de byggstenarna, det vill säga jonerna som bygger upp det saltet. Och det är 3 stycken av den per salt. Och det är 2 utav den per salt. Och därför så får vi det här svaret.